Beskedet som lämnar Carola i tårar mitt under konserten, måste avbryta. Carola Häggkvist står på scen men kan plötsligt inte sjunga. Insikten lämnar henne nära tårar till den grad att hon tvingas bryta. Carola Häggkvist, 57, har varit i rampljuset i över 40 år och har alltid haft en otrolig scennärvaro som bara växt med åren. Ja, få personer känns så självklara framför en publik som Carola. Samtidigt är hon bara människa, ibland tar känslorna över. Så är fallet under konserten på Karlfjället där Carola slås av en insikt som gör att tårarna är nära och rösten blir skakig. Carola Häggkvist nära tårar på scen. Carola är mitt uppe i sin stora sommarturné som tar henne runt om Sverige och även till grannlandet Norge. På artistens Instagram får vi regelbundna glimtar från konsertsommaren, som inte bara bjudit på leenden. Det blir tydligt när Carola publicerar en video från lördagens uppträdande på Karlfjället där artisten mitt i en sång blir tyst. I några sekunder lämnas publiken ovetande om vad som händer. Carola står tyst, tittar ner i scengolvet innan hon till slut säger: "Förlåt, jag blir så rörd." Artisten möts direkt av stöttande applåder från publiken. Hon fortsätter: "Nu kom vi upp på Karlfjället liksom. Nu har vi kommit halvvägs i den här turnén. Kärlek, mycket kärlek." Carolas ord om händelsen, mycket känslor. Därefter är avbrottet över. Carola börjar sjunga igen medan publiken hejar på. I sitt Instagram-inlägg förklarar artisten mer kring vad som egentligen hände där på scen. Hon fick helt enkelt rejäla känslobesked. Mycket känslor som kommer med stämningsfull musik och ljuvlig natur. När man landar i tacksamhet över att ha orkat så långt trots olika berg att ta sig över. Tack att jag kan få dela mitt innersta och mitt hjärta med dig, mina lyssnare. Att jag kan få vara både sårbar, liten, stark och transparent ibland.